Det er bare sånn publik. Ja, men det var lite publik. Jeg skal filme denne høytid. Ja, nå har vi den løpet, så vi kan komme inn og sitte på. Ja, det var jättebra. Det var et litet krupp inn. Det var så mørkt her inne. Ja. Vet du, det var vel en pensjonerad sløjlærer som gjorde den her. Han skulle sluta. Her er det många som har. Okej, och Vaimok och den vägen, eller? Ja, men... Eller har ni kört Västerfjäll då? Ja, vi har inte gjort. Vi har mest på att sitta still och fiska i den här. Ja, ja, men det är bra. Något ska man ha från försvaret. Vi kör den till soltippen, som jag vet. Ett foto av 75 sådana här. Och den råkar falla av. Ja, låt den vara stå på. Men låt innan. Det här är något annat. Nej, det här är till... Ja, det är till stagen. Till stagen, ja. Vad är det? Här går Ivan. Bord. Jaha, den ska med. Ja, vi kan ju... Men vi kan fälla ihop den. Men... Är det två madrasser? Ja, det är inte den här i plats. Det är väl inte den du får göra på. Den här är det. Vi lyfter, ni får lyfta det så. Ja, det ska vara. Många timmar i den där arken och njuta och fundera om vi ska hoppa i hotell. Det är bra att lägga dem. Man får tänka på när man lägger det att man inte lägger dem. Mycket på hål. Ni lägger väl dem sådär? Ja, vi lägger dem såhär. Ja. Men det kommer så man inte lägger dem. Här, för då kommer han lite på. Ja. Då har vi ingen. Behöver man lägga en till? Det behöver du inte. Tror du inte det? Jag vet inte om du skulle ha den där. Ja, jag tänkte om man lägger på den. Ja, det är ju så att det är aldrig bara ska vi ner. Ja, men det där får man dulta, va?
Man kan ju samma på andra bak till bak. Packat och klart. Man vet aldrig var ni har gömt den. Vi har ju väg med det. Och få betalt för det. Ja, men det här, de här, om du tittar på snickerin och skruvarna runt plastlisten, det är fan att tid att hålla på med sånt. Och det var ju en pensionerad gubbe som måste vara själv som har gjort så. Ja. Han har gjort många, så här är det beredda och det började 4-5 stycken som har varit i sålen. Ja. Men nu är det någon annan som har börjat göra dem och gör dem en halv meter större. Ja, men det är klart att jag går ner och värme på vintern när det är kallt, men det hade jag gärna föredragit också. Ja, men det är precis det som är, att den ska vara mindre, för den kräver bra mycket mer värme den större. Jo, de gör det, och så blir det högre i tak då bygga ett. Det där får vara ingenstans. Nej. Det är inte sån där jag kan ta en sprayflaska, det är som en blomspruta. Ja, du har ju haft sprayflaskan. Jo, det var ju sån där, flaskan alltihop funkar, jag sprayar på. Och så ska jag ta det några droppar och så gjorde jag sådär, det var ju klart. Nu, tål den där. Ja, då blir det en stejk av bin så bara packa upp den och sova i den. Ja. Ja, har ni kört från, vad heter den där fjällvägen? Är det 95-an eller 96-an? Ja, den till Norge. Stora Sjöfallet. Nej. Nej. Arvidsjaur. Ja, jo. Ja, där. Ja, inte. Arjeplog menar jag. Ja, vi har varit. Vi har ju mycket att rycka ut i Gautosjö. Gautosjö och ligger du kör av. Ja, för när du kommer till gränsen och så kör du därifrån rakt norrut, då kommer du till Mavas och Petsaur och alla. Ja. Nej, Petsaur är inte. Nej, Petsaur, det ligger vid Saltolok då. Ja. Bara upp på fjället. Och alla säger att du ska inte fara till Saltolok, för det blåser alltid där. Och jag har farit till Saltolok då massvis, och de har haft rätt, det blåser alltid. Ja, Petsaur är ju upp mot Stora Sjöfallet. Jag måste kolla kartan så jag vet vad jag pratar om.